Men kom igen nu. Nog skämta tycker jag. Jag måste bara säga att den här låten berör ju också väldigt mycket på ett djupare plan. Man känner ju att det är liksom en ung mans längtan efter något större, någon mening i livet. Och undrar, har ni tänkt mycket på det? Att den är också väldigt, att den är stark för många människor. Att det finns en djupare mening med den. Prestos mange. It's not a good thing.